så vi får det här soliga härliga sommarvädret som vi vill ha idag, även om temperaturen kunde varit betydligt varmare då, men sett till hur det var igår så är det betydligt bättre i alla fall. Då drar vi starten om 40 sekunder. Kan ni koppla på GPS-klockorna och tagga upp nu då, så önskar vi er lycklig färd då i den här premiären. Ett speciellt tillfälle. Hoppas ni känner er som till Christer, för det känns från Anna Sjörsson. Och att det blir en härlig cykeldag för er utan komplikationer. Även för Magnus Danielsson då, med elefant utstyrsel och Amalia Rosa. Sådär, cyklister, då drar vi starten nu! Thank you.